Filmar du också? Ja, jag filmar. Det är så mäktigt. Det tog inte många kast. Nej, alltså det är det. Ta under där. Tar du håven? Tar du håven, Matte? Nej, inte under stenen. Så nu kommer den att sätta. Och den är så stor. Åh du, bra ut. Här kommer. Ja! Första vakten! Det var fan inte illa. Det är bra. Hade jag stört där? Jag vet inte tusen. Ja, det är massor spigg här inne. Ja, det är massor spigg här inne. Oh, ja! Oh, oh, oh. Oj, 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 oj. Jag tittade i spinnstoppet. This is a good salmon. Did you see that take? Second. Oh. Spinning reels. This is big. Yeah. Oh, this is crazy. My second salmon. Oh, it's behind those rocks. I can see the line is going against the rocks. Oh, no. Matte, är du med? Oh. This. Yeah, it's gone again. It's gone again. It's gone again. Nej, jag pressar mot er. Oh, that's nice. That's really nice. Oh. Oj. Second fish of the day. A really nice salmon here from Vättern. The limit is 3, so I'm gonna take this one up as well. Yeah, and we're fishing with the same stuff we're using for sea trout, fladderbuken 28 gram, and same reel and rod as well. So, and it's working really amazing. So yeah.